det var en jättebra skola. Nu man kan göra vad man vill nu. Nu är det så här jättehärligt. Nu till den svenska grundskolan där elevernas resultat bara blir sämre och sämre. Man glider igenom skolan här alltså. Ja, men det kan man säga. Don't know much about history. Det är fritt fall när det gäller kvaliteten i skolans resultat och undervisningen. Det är en obeskrivlig känsla. En grym klass på skolan. Var tionde elev klarar inte godkänt i kärnämnena i den svenska skolan. Jack Lottery. Precis vad det är. När jag gick i skolan fanns det inte mycket att välja på. Det var väl typ den statliga skolan. Gud så tråkigt. Där satt man i sin skolbänk och skulle bara lyssna. Idag är det annorlunda. I skolan kan man bli inspirerad och kreativ. Och få en riktig drömutbildning. Vad sägs om att gå ett djurgymnasium? Skateboardgymnasium, serieteckningsgymnasium, stylistgymnasium. Eller varför inte ett cirkusgymnasium? Fatta vilka roliga jobb man kan få. Kan man få en liten popcorn kanske? Jag heter Nathanael Derwinger och har sysslat med skolfrågor i flera år. Jag tänker så här. Det är klart, kan man gå en utbildning som gör att man har så här roligt på jobbet? Då vill ju ingen ha så här tråkigt. Eller så här. Men det finns ett problem. Sen jag gick ut skolan så har Sverige halkat ner från plats 3 till plats 19 i internationella mätningar över läsförståelse. Idag har var fjärde pojke i nian svårt att läsa. Nästan var fjärde elev går ut grundskolan utan godkända betyg. Jag undrar bara, hur kan det ha blivit så här? Vad kommer att hända med Sverige? Men det finns ändå hopp. Vi har ju en elitgrupp studenter som det går bra för. De finns bland annat på Handelshögskolan och Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm. Hur är det där? Vi ska träffa Susanne. När hon gick i gymnasiet så hade hon MVG i matte och kände verkligen att hon var bra. Sen kom hon till KTH. Okej, då tror jag att vi måste fråga honom. Jag fick höra hela tiden från gymnasielärarna att gud, du är jättebra på matte. Du är ju verkligen klipsk och du tänker logisk och så vidare och så vidare. Och så kom jag hit och där var den. Den matten kom och det kom som en chock faktiskt. Dagens föreläsning handlar om kovarians. Och då lämnar jag över ordet till dig då. Plus B med den där betyg. Plus C, eller hur? Plus variansen för X3. Så då tar jag två enkla men tydliga exempel på det. Plus minus BI. Plus någon konstant C då. Va? Det kommer ju då bli lika med väntevärdet för 10x1. 0 minus 2 blir det. Ja, och då kan man ju svara lite hur man vill. Det är okej om jag går vidare där. Och då är det variansen för x1. Vi har ju en kris alltså helt klart i utbildningssystemet. En djup, djup kris. Jag tycker att det är skandal att att man inte är ärlig med hur dåligt det ofta är. Man får. Vad är det här? Hur dåligt är det då? Och vad säger eleverna? Ett gäng med att data sådär va? Det är lite svårt när man tappar tråden. Full fokus hela tiden. Även de enkla talen som egentligen har med grundskolematte att göra har många problem med. Oj, har de problem med grundskolematte? Men hur kan de veta att det är så dåligt ställt då? Jo, i 15 års tid så har alla studenter som har kommit in på KTH fått skriva ett prov. Och det visar att mattekunskaperna har försämrats rejält.
Det låter kanske lite otroligt, men hälften av studenterna klarar inte ens matten från högstadiet. Är ni med? Dagens studenter klarar sig väldigt mycket sämre egentligen än för bara 10 år sedan. Och det gäller både de som är bäst och de som är sämst. Jag kände verkligen att det var jobbigt att vi inte var tillräckligt bra förberedda i gymnasiet för det här. Det är A-kvadrat variansen för x. Om det är så här illa på KTH, hur ser det då ut på Handelshögskolan? Här samlas ju gräddan av svenska studenter med toppbetyg i alla ämnen för att utbildas tillsammans med en elit från hela världen. Men de internationella studenterna, de har blivit förvånade över den svenska nivån. When I came to Sweden, I find some Swedes were really afraid of mathematics when we studied macroeconomics or economic statistics. Sometimes I was annoyed by that because I think to be able to understand this, you really need to explain just a little bit of math. I'm with you, totally with you, that the level of being afraid of math is so high here that even in economics and microeconomics, which I assumed at least is really math heavy, was not at all. Swedes are much quicker in general to sort of voice the opinion that I'm not going to do this in a mathy way. I don't want this explained in mathematical terms. I dislike math and it's my right to have this explained in some other way. And I do think that that becomes a problem. Vad ska det vara? Jag tänkte ta en latte och en äppelmuffins. Även Susanne har erfarenhet av skolan i andra länder. Hon är uppväxt i Ukraina. Där gick hon i skolan tills hon var 12 år. Det jag pluggade i sexan i Ukraina kom jag fram till här i gymnasiet 2. 4-5 år senare så kom jag fram till det jag höll på med där ändå. Tillståndet i matteundervisningen i Sverige är på många sätt sämre än i en del länder som vi kallar för utvecklingsländer, alltså u-länder. Herregud, sämre än i en del u-länder. Hur illa kan det bli egentligen? Jag kan tycka att det är helt bedrövligt att elever går genom skolsystemet. Alltså först 9 år i grundskolan och sen 3 år på gymnasiet. Men aldrig riktigt kommit till den grad att man hanterar de enklaste basgrejerna. Det är magneten som snurrar så där fort. Men det är inte bara nivån på utbildningen som studenterna från andra länder har reagerat på. Det är också friheten och valfriheten som finns i den svenska skolan. There's such a wide range of choices in Sweden. You can just do drama track at high school. Mm-hmm. And I would assume that they don't do much math in drama. Både i gymnasiet och högstadiet så fick man så mycket frihet. Och ett barn väljer ju aldrig att sitta hemma och plugga istället för att leka i parken. Och eftersom jag fick leka i parken så mycket så gjorde jag det. Sverige som helhet nation då, och alltså vi ligger ju efter, helt klart. Vi är ett välutvecklat land på många andra sätt, men här har vi nog stoppat huvudet i sanden under en lång, lång tid. Aj då. Och de utländska studenterna verkar tycka att vi har för mycket olika val i den svenska skolan och för lite plugg. Idag har vi ju fått en hel industri av nytänkande skolor. Jag ska kolla vad de erbjuder. Förverkliga dina drömmar. Ja, gärna. Vi vill stärka dig så att du inte ger upp dina drömmar hur de än ser ut. Det låter ju underbart. Och kolla här då. Är du den stjärna vi söker? Klicka här. Menar du mig? Ja. En av de här nya skolorna är Plusgymnasiet i Norrköping. Där går Johanna som är 17 år på stylistprogrammet. På schemat står bland annat make-up, hårstyling, färg- och stilanalys, hudvård, massage och nageldesign. Hoppsan! Det är inte riktigt jag att bara sitta i skolbänken och så, utan jag vill liksom arbeta mer och ut och liksom så här.
ju handel ett år först. Ja, ja just det. Ja. Men jag gick ju klart det året, så jag kommer gå 4 år på gymnasiet. Men det är att jag hade gått klart det här och så fick jag höra om stylist. Och jag liksom bara... Men det, alltså det var som att det stod skrivet att Johanna sök det här. För att det här är du. Det här är vad du vill göra liksom. Och jag älskar ju att sminka, jag älskar att fixa naglar. Jag älskar att klä upp mig fint och stå och matcha hemma och liksom och fixa håret. Och mamma hon ska ut, jag liksom nästan frågar henne att kan jag få fixa dig? För jag tycker det är så kul. Det är det här jag tycker är kul. Det är sånt här jag håller på med min fritid. Men sen att vi får lära oss mycket. Ja, att vi lär oss om det också. Vad för hudkräm vi ska ha, vad för sminkborttagningsmedel som passar oss. Precis. Alltså, sånt tänkte inte jag på egentligen innan jag började här. Nej, det gjorde man nu inte. Hudkräm, sminkborttagning. Kan man lära sig sådana saker på gymnasiet? Ja, det ser man. Men lektionerna är säkert matnyttiga. Ja, vi ska ju börja med scenmakeup idag och hårstyling för scen. Det ni ska göra idag då är att ni ska välja en valfri artist som har varit med i Melodifestivalen. Sen ska ni sminka och styla den modellen för ett scenuppträdande till Melodifestivalen. Ta reda på vad det är för trender och så nu, vilka färger och så som är moderna. Ja, Johanna? Måste det vara från svenska Melodifestivalen? Eller kan det vara från hela Eurovision? Svenska så vi känner, ja, det är bra. Just jag glömde en sak, lösom och fransar är det viktigaste av allt. Det är klart jag vill bli något härifrån, men jag vill ju helst lägga mest energi på naglar. Ja, naglar, det tycker jag också är jättekul. Eftersom jag inte får full utbildning när vi går ut härifrån så kanske jag vill gå en till utbildning som ger mig. Så det blir det. Ja. Jag tror det är ganska svårt att bli något direkt när man kommer ut härifrån. Alltså jag tror att det handlar mycket om kontakter. Alltså man måste lära känna mycket folk inom den branschen för att få de här större jobben som man egentligen vill nå till. Mm, precis. Men man ska aldrig sluta drömma. Nej. Det sägs att man alltid kan nå den drömmen man har om man verkligen försöker. Precis. Jag vill vara som Jonas Hallberg, stylisten från Sverige, han som sa i Hollywood. Så, det livet är ju det perfekta livet. Han lever det ultimata livet i Hollywood. I kväll ska hon ut på röda mattan i sin tajta hemlyserie diamanter för 370 000 dollar. När han stylar kändiseliten. Alltså som honom, alltså så, bara liksom... De liksom ringer och ber mig styla dem, det vore ju en dröm nästan faktiskt. Ja, jo, absolut. Men, ja... Det är väl det man vill. Annars skulle man inte gå här. Så nu gäller det. Bingo! Oh my god, life is super hard, you know? Det ser så typiskt mig ut när man tittar på det. Att liksom, jag vill leva det där. Jag vill liksom vara den. Ja. Okej, svenska elever tappar i baskunskaper. Men att drömma, det är väl också viktigt? Jag vill leva stort, maffigt, exklusivt. Ja. Men skulle ni vilja bo kvar i Katrineholm om 10 år? Nej, jag är en fotbollsfru. Fotbollsfru. Zlatan är för gammal för dig, Frida. Han är gift. Jag får väl hitta en annan. Ska vi hitta honom då? Vi kan ju se till så bara... Jag ska ut i min stylistbransch, jag vet. Och så kanske jag hittar någon. Styla på vägen. Ja, precis. Ja, som foto. Kanske innan de pratar, kanske vi får styla, vem vet. Ja. Det är i alla fall min dröm. Jag ska jobba som stylist och ska bli fotbollsfru, fast inte i Sverige. Min inspirationskälla kommer från Alcazar och Tess, hon blonda här. Jag hittade ingen bättre bild, men jag gick på sotade ögon. Och jag tänkte, som det är Melodifestivalen så tänkte jag mycket glitter. Och ja, lösögon, fransar, mycket, mycket glitter och lite skimmer här över ögonen. I glob där uppe. Så, typ. Får du snurra lite på det, Frida. Vi ska snart få se om Johanna lyckas få sitt drömjobb.
Stylistprogrammet, precis som många andra gymnasieprogram, är kanske inte så traditionellt. Men det är ju kreativt och dessutom verkar ju eleverna ha roligt. Och är det inte det som är nyckeln till kunskap? Att locka fram lusten att lära. En blandning av nyttigt och roligt. Lite som livet. Man måste ju få i sig både gröt och få lite godis. Men om barnen får välja helt själva, vad händer då? Lite gröt eller godis. Här har vi gröt, det kan man ställa sig i kö där. Och vill man ha godis, då ställer man sig i kö där. Klara, färdiga, gå! Du, vänta lite grann. Vänta, ska du inte ta lite gröt istället? Jag gillar inte gröt. Men det är nyttigt. Men jag gillar inte. Okej, okay, det är fritt val. Ta godis. Varför väljer du gröt då? Jag har godisförbud. Jag får en hundring i månaden om jag inte äter något godis. Okay. Och jag tycker om gröt. Du, ska vi inte ta lite gröt istället? Nej. Men gröt är nyttigt. Ja, men jag tränar jättemycket. Ja, det är klart att de väljer godis. Det är väl vad varje unge drömmer om. Om valet finns så tar man ju chansen. Och det är kanske samma sak i skolan. Kommer du ihåg den där undersökningen som visar att Sverige har halkat ner? De som ligger högst upp i den, det är Shanghai-regionen i Kina. Du, jag åker dit och kollar hur det går till i världens bästa skola. Och man undrar ju, hur fördelar de gröten och godiset där? Hello passenger, welcome to Shanghai. We will provide service for you with all my heart. Wish you have a pleasant journey. Japp, här i Shanghai i Kina så har eleverna världens högsta kunskapsnivå just nu enligt internationella mätningar. Här någonstans borde jag väl kunna hitta en skola i världsklass. Och i Shanghai är folk väldigt medvetna om att deras skola är bäst. Det skrivs om det i tidningarna och folk pratar om det med stolthet. Jag tror att du blir sannolikt bättre till att jag har tog mig. Shanghai är en helt otroligt stor stad, störst i Kina, med mer än 18 miljoner invånare. Och stan växer så det knakar. Här har vi helt enkelt ett av Asiens viktigaste ekonomiska centra. Hej då gamla bondekina. Hej hej, top of the line. Att få en sån här stad som Shanghai att fungera överhuvudtaget, det kräver såklart välutbildade invånare. Men hur gör de då för att få sina elever att bli bäst? Det är ju det jag undrar nu när jag går mot skolan. Och det som möter mig, det är det här. Det är en vanlig skola i centrala Shanghai. Den går väl närmast att jämföra med kanske typ en kommunal skola i Stockholms innerstad. Men vad är det då de gör här för att lyckas så bra? Jag menar som vi inte gör i Sverige. Hej! 你看到了哪些道路？有几个路口？他们之间是怎样的关系？谁能试着来说一说，分享一下？
Att det är lite si och så med valfriheten och yttrandefriheten i Kina, det vet man ju. Men hur är det i skolan då? Får eleverna, som i Sverige, välja och vraka bland roliga kurser och kanske till och med välja bort den svåra matten och ta en enklare kurs? 而且在一个班级里面，就像你说的，可能，这个孩子没有办法接受这一个年级的学习的任务，或者说学习的内容。但是我们仍然就是老师会针对这个孩子，尽可能的帮他梳理知识点，让他尽可能的去理解这一个年级的学习的知识点，而不至于落队拖后。 然后尽可能的跟上，这个样子的话，就是他们自由的选择的权利是有的，但是可能会和瑞典比来说少一些，是这个样子，就是可以试着放手，但不能够全放。För att testa om de kinesiska barnen verkligen är så mycket bättre, så tog jag med ett nationellt prov i matte som alla svenska femteklassare gör. Hello students. I will ask you a question. It might be quite hard because this is a question from a national test for the fifth graders in Sweden. Are you ready? Yes. Jag väljer ut en fråga som jag vet att 20% av de svenska eleverna svarar fel på. 800 delat med 100. Write it down. Ja, det var ju inget snack om den saken. Alla i klassen svarade rätt. Was it a hard question? No. It's so easy. Very, very good. Och då ska du veta att de här eleverna som just nu sitter och hånskrattar åt våra svenska femteklassare själva bara går i årskurs 4. Och det här är alltså barn på samma jordklot som våra svenska barn. De kommer ju i framtiden att konkurrera om samma jobb på den globala arbetsmarknaden. Thank you very much everybody. Bye. Men det konstiga är ju att våra svenska elever faktiskt har mer undervisning än de kinesiska. På mellanstadiet så har de svenska barnen 741 lektionstimmar per år. Medan de kinesiska bara har 613. Och ändå är kineserna bättre. 我们可能就是从三年级之后会有一个家庭作业的情况，还有我觉得孩子平时自己的阅读量可能还是比较大的，就是我不太清楚瑞典，但是我感觉美国、英国可能孩子们的就是参加类似于体育活动，比如说打棒球、打篮球、啦啦队这样的情况就是会比较。 多，但是中国的孩子这个时间可能没有就是国外的那么多，但是他们仍然有，这是就是他们还有很多时间是能够比较静下心来去看书、去阅读。我想这可能是其中的原因之一吧。Lektionerna i Kina är dessutom kortare än i Sverige, 35 minuter istället för 40. Men det gör att eleverna orkar och koncentrerar sig hela den värdefulla lektionstiden, menar läraren. En av de eleverna är Li Hongyi. Det är honom som skolan väljer ut att jag ska få prata med. 早上大概是7点10分我就起床，然后吃完早饭以后7点40分我就上学了，然后在学校学完以后是3点20放学回家，然后就 做作业，在6点半的时候吃晚饭，有时候会在6点钟，然后在7点钟的时候吃完晚饭以后就是学英语，还有做奥数题，然后休息一会儿，然后在9点钟的时候睡觉。 Jag ska också få följa med Li Hongyi hem till familjen efter skolan. Spännande. Men innan Li Hongyi börjar med läxorna så är det dags för dagens motion. Ingen rast, ingen ro. Nej, det här gör han varje dag när han kommer hem. 300 hopp. Mycket gröt, lite godis.
Men är det verkligen nyttigt det här? Pressar de inte barnen för hårt? Do you like it at school? 挺喜欢的。长大以后想做医生或者是科学家。 What's your dreams? If you can have a dream life, what would it look like? 有钱。 What do you have to do to become rich then? 努力工作。 How much homeworks do you have? 作业有时候多，有时候少，一般都是在周末的时候比较多。 Do you think you have too much homeworks? 不觉得。真是这样做。今天我炒的虾很脆。但是我喜欢白虾。这个补钙，你知道吗？我不缺钙。他，我觉得我的小孩，就是我的儿子，他没有很大的压力，他一天比较快乐的生活的那种，他那个。 作业了或者是学业不是很沉重，他比较开心的一点。作业写完了吗？还没。今天还没啊？今天。一点。行，你把酒喝完了。不行，我就喝了一下行了。我就是。一会儿喝醉了。可以了，多吃蔬菜。今天数学老师都给你们讲什么？ 垂直，现在就你们就学那个垂直，就是垂直90度，直角90度那个。嗯，你们是不是学的？不高。最近差不多。啊。Battery. Say it again. Battery. Battery. Nice. Jag tycker ändå att det känns lite skrämmande att de kinesiska barnen är så otroligt bra. I Sverige lär sig ju eleverna på tok för lite. Titta bara på KTH. Yes, together. Battery. Battery. Okay. Samtidigt som den kinesiska skolan sprutar ur sig topputbildad elit som kommer att sopa banan med våra ungar på den globala arbetsmarknaden. De är ju verkligen bäst i världen. De tror att de är bäst i världen och de lever på som att de är bäst i världen. Men jag vet inte om de är bäst i världen. Inte utifrån mitt perspektiv i alla fall. Men vänta, vad är det här nu då? Jo, förstår du. Det här är Niklas Olsson. Han jobbar på Johnson Controls. Ett amerikanskt företag med 25 000 anställda bara i Kina. Han bor och jobbar i Shanghai med bland annat chefsrekrytering. Och han ser stora problem med korvstoppningen i den kinesiska skolan. Och problemen de dyker upp när ungarna väl kommer ut på arbetsmarknaden. Den svårigheten i Kina är att hitta människor som har färdigheterna att vara väldigt, väldigt duktiga på att tänka fritt, lösa problem på ett sätt som går beyond det de egentligen håller på med, vara innovativa och komma på med nya saker. Det är svårt att leda på ett modernt sätt som vi som ett västerländskt företag faktiskt är ute efter när vi letar efter talanger och morgondagens ledare i Kina. Ja, okej. Okay. De kan massor, men de kan fel saker. Är det så han menar? De är uppvuxna i ett system som handlar väldigt mycket om en inlärning där de har lärt sig att memorera saker. Root learning, perspektivet är väldigt, väldigt alenarådande i Asien, framförallt i Kina. I Sverige till exempel så är det väldigt många som har ett väldigt aktivt fritidsliv. Man spelar fotboll, man spelar hockey, man spelar handboll, man går i scouter. I Kina så spelar man fiol, eller så spelar man piano, eller så gör man kung fu. Väldigt individualistiska sporter. Där du inte lär dig att jobba särskilt mycket tillsammans i grupp. Från ett företagsperspektiv, om man kan få människor att jobba tillsammans i en grupp, det är det vi håller på med. Det här med att korvstoppning i skolan inte ger så kreativa elever, det är kanske inget nytt. Men vi får heller inte glömma bort att Kina är en enpartistat med åsiktskontroll. Den lilla detaljen kanske också påverkar hur kreativa invånarna blir. Kommunistpartiet visste såklart att ett svenskt tv-team skulle besöka en av deras fina skolor. Och mitt under intervjun, hemma hos familjen, så knackar det på dörren. Ja, då kommer en representant från utbildningsdepartementet. Hon vill stå i ett hörn och lyssna. Hon har dessutom med sig sin lilla assistent.
Jag får förklarat för mig mycket tydligt att en sån här sak, det förhandlar man bara inte om. Det kan bli problem för både mig och familjen om tanten inte får vara med i rummet under intervjun. Hur kreativ och ärlig vågar man vara i en sån situation? So what do you think about your son's school? 我对那个我儿子的学校的教育什么非常非常的放心，我非常相信他们学校的教育水平。 Ja, vad ska man tro? En sak är i alla fall säker. Eleverna i Shanghai gör i alla fall betydligt bättre ifrån sig på de internationella kunskapstesten än de svenska eleverna. Och Li Hongyi, han har ett tips till alla svenska barn. Sverige har ju stått för utveckling, framtidstro och innovation, och skolan har varit grunden till vår framgång i världen. Men vad är det som har hänt? Nu har vi ju sett att många KTH-studenter klarar inte ens matten från högstadiet. Och eleverna i Shanghai hånskrattar åt våra svenska barn som istället för att satsa på att bli ingenjörer utbildar sig till nagelteknologer. Det är till och med så illa att den svenska regeringen beslutat om en miljardsatsning på matematik i skolan. Man har till exempel kommit på att många mattelärare vet inte ens vad det är de förväntas lära ut. Och då är det inte så konstigt att kunskaperna går ner. Om man inte sköter läsningen på skolnivå, då har vi inte en chans. Martin Ingvar är hjärnforskare och han menar att skolan dessutom lär ut på helt fel sätt. Jag tror jag måste träffa honom. Men nu, det verkar som att Sverige håller på, ska man säga, hamna helt i bakvattnet när det gäller kunskap i skolan. Vad är det som håller på att hända egentligen? Ja, vi gör några systematiska fel och vi har upprepat dem. Och det som är västerlandets gemensamma problem, att ungarna senare och senare blir färdiga för livet, det har vi nästan rekord på. Vi har gjort ett antal skolreformer och de skolreformerna, de har vilat på en teori som inte är korrekt i förhållande till hur barnhjärnan fungerar. Vi har talat väldigt mycket om det där med egna valet. Vi har talat väldigt mycket om att ta ansvar för sin egen lärandeprocess. Det finns alltså ett antal oprövade hypoteser som man har kört ut i full skala. Och då är det så att gör man sådana stora förändringar där man byter den gamla sociala berättande lärstilen, det vill säga jag berättar för dig, vi diskuterar tillsammans, du lär dig tillsammans med mig, så lär du dig läsa. Alltså, om man byter den stilen mot att du ska ta ansvar för din egen, då passar det de som är mogna, det passar inte de som är mogna sämre. Och det är djupt orättfärdigt. Har du något konkret exempel på det där? Ja, det konkreta exemplet är ju att det räcker med att följa betygen år efter år efter år. Och vi ser att idag spelar det större roll vad föräldrarna har för utbildning än vad det gjorde för 25 år sedan. Idag spelar det större roll om du är, vilket kön du har. Idag spelar det större roll vilken skola du går i än för 20-25 år sedan. Det betyder att vi inte har en generell metod för att hantera frågan om att alla ska nå sin fulla potential. Det är väldigt orättvist. Det är djupt orättvist. Det är djupt orättfärdigt och det är, framförallt så är det ju oacceptabelt i en civiliserad demokrati att man har ett system som vi betalar 10% av BNP till som inte levererar det den ska. Men skolan har ju ändå förändrats och reformerats ganska mycket de senaste 10-15 åren. Har inte det varit bra då? Det är säkert så att vissa av de reformerna som har gjorts har varit bra. Men genomgående när man studerar de stora reformerna så kan man säga att det vetenskapliga underlaget har varit väldigt smalt. Hela den driften är ju så att säga ideologiskt grundad, men den är ju inte vetenskapligt grundad i den meningen att man har sett efter hur går det för de barnen som inte är mogna att kunna hantera sin egen inlärningsprocess. Reformer som har byggt på ideologi istället för vetenskap. Va? Har man alltså struntat i hur barn fungerar och istället
bara gjort förändringar som man lite har tyckt. Martin Ingvar själv, han kan tydligt se vad det var i hans egen skolgång som gjorde att han klarade sig. Jag hade aldrig varit där jag är idag om jag inte hade haft fru Palmlund. Fru Palmlund? Det var min gamla lärare. Hon såg till att jag fick lära mig saker och ting. Hon gav enkel guidning, mycket tydligt. Hon såg att jag låg långt efter de andra elever i social mognad. Det tog en lång stund innan jag växte in i rollen. Vad gjorde hon då? Hon gjorde ett socialt kontrakt för mig, enkelt. Hon sa till mig, utan att säga det, att det betyder någonting för mig att det går bra för dig. En engagerad lärare kan alltså göra skillnad. Här är Per Alén. Han är SO-lärare och han ska snart få ett spännande uppdrag. Ni kommer ihåg hur duktiga skolbarnen var i Shanghai, i världens bästa skola. Men man behöver inte åka så långt för att hitta toppskiktet av världens bästa elever. Vårt grannland, Finland, är bäst i Europa i samma mätning. Medan den svenska skolan har experimenterat och reformerat så har den finska skolan kört på i traditionell stil. Läraren Per Alén, han fick i uppdrag att åka till Åbo för att ta reda på hur stor är skillnaden mellan svenska och finska elever. Hej! Hej, hej! Ni får sitta ner, André. Gör ni alltid så när läraren kommer hit och ställer er upp? Ja. Ni gör så? Okej. Okay. Bästa sporten jag vet är fotboll. Är det någon som spelar fotboll? Inga tjejer som spelar fotboll. Det är inte det. Musik då? Är det någon som spelar något instrument och sådär? Vad spelar du för något? Gitarr. Vad gillar du för musik? Vad tycker du om att lyssna på? Är det någon som har något sådär som ni tänker på just nu? Som ni undrar över, som ni vill fråga över? Det är ingen som har några frågor. Varsågod och kom på rad. Det är en helt annan skola än vad jag är van vid. Det är helt annorlunda. Väldigt tysta och blyga. Det är det första jag tänkte. Ja. Men det får vi se hur det blir i fortsättningen. Jag klarar inte mina ämnen. Måste man prata och ta ställning. Så är det. Nu är Per tillbaka i Sverige. Jag ska träffa honom på hans vanliga skola. Tjena! Hej, hej! Välkommen till Storvetsskolan! Tack så mycket, hej! Nathanael! Vi går den här vägen då. Ja, schysst. Har du hämtat dig från Finlandsvistelsen än då? Ja, det har jag nog gjort faktiskt. Men ibland så är det faktiskt, man undrar lite grann hur de mår, de här barnen. För att man var lite chockad över hur de uppförde sig, om man säger så. Hur de mår? Det låter nästan som att du är orolig för dem. Ja, alltså det var ju på något sätt kändes det som de var rätt hämmade, de här barnen. Alltså de vågade inte mycket. I början var det i alla fall så. Sen efter ett tag så blev de ju mer öppna. Men på något sätt så var det lite skräck hur de mådde sådär. Ja. Land. Men om de är flera, vad heter det då? Länder. Bra. Land och länder. Vad är ett land då? Ett land som Sverige. Ja, som Sverige. Vad är det som gör att vi heter Sverige? Hur har man bestämt att det här är Sverige? Kungar. Kungar? Ja, det är kungar som har bestämt. Det här är mitt land. Jag bestämmer. Eller? Kanske det var. Men i Finland, där sitter ju eleverna och lyssnar och de övar och de nöter. Och de kan ju mycket också. Vad får du att tro att din metod är så mycket bättre då? Jag säger inte att den är bättre. Jag tror att det är lite olika åsikter hur man mäter kunskap också. Och jag håller med dig i att Finland har fått jättebra resultat när man mäter fakta. Men samtidigt också när man mäter hur man mår så har Finland fått mycket sämre resultat än Sverige. Och kunde man få ihop de där två som något som är mitt emellan så tror jag det skulle vara det perfekta. Jag tror att vi behöver mer faktakunskaper i Sverige idag. Det håller jag med om. Men det får inte bli så att det bara är faktakunskaper och ingen analys eller sammanhang eller jämförelse. Jag är rädd att
de här jämförelserna som görs mellan Kina, Finland, Sverige handlar väldigt, väldigt mycket om fakta och inte att kunna använda faktan till något viktigt. Och det tror jag vi är bättre på i Sverige än det man är i andra länder. Så det här med att använda sina kunskaper och fakta, det verkar ju vi svenskar i alla fall vara bra på. Men det verkar ju lite värre med att få in kunskaperna i skallen. Alltså jag kan inte släppa det där med att de kinesiska barnen satt där och skrattade åt våra svenska barn. Åt den där matteuppgiften 800 delat med 100. Kan vi verkligen vara så dåliga? Jag ska ta och göra ett litet test. Hundra genom 100, vad blir det? 100. 100 för fan. Du vill inte 100. Va? Du kan inte bli 100. Fan vet jag kommer fråga. Nej, men alltså, tysta. Vad är 800 delat till 100? Mm. Du använder min räknare. Jag kan verkligen inte sånt här. Jag är helt väck. Det 800 genom 100. Det går väl inte ens. 800 genom 100. Alltså jag förstår inte tänket ens. 80 000, nej. Nej, det är inte 100. Grabben, försök tänka lite själv då. Du kan. Ska jag berätta en sak? Det här är från nationella provet i matte. För årskurs 5. Årskurs 400. Säker? Ja. Nej. Det är 800. Är det 100? Det är inte 100. Kolla, vänta. Jo, 800 delat på 100, det visst var ju 80 delat på 10. Det är 8, då blir det där. Ofta. Då blir det 80. 8. Där, är lika med 8. Ja, men titta, det landar ju till slut. Bra jobbat. Hej, du. Hur gammal är du? Jag är 10. 10, vad går du för klass? Femman, det är perfekt. Här, jag har en uppgift till dig. Vad är 80 delat på 10? Det är 10, det blir 8. Det står det här. Var du tvungen att använda miniräknaren? Du förstörde allt. Vi börjar då, vi kan göra en annan tal. Ja, vi kan göra en annan. 800 delat på 100. 8. 8! Det är ju skitbra. Snyggt jobbat, grabben. Skönt. Hopp för Sverige. Han kunde, men inte vi. Så var det. Vad beror det på, tror du? Att jag inte är med. Han går i femman. Frågar du, visste du hur gammal han var? Sa ja, han har precis börjat femman. Hur gammal är du? Jag ska gå in igen. Jag har gått om åttan. Mm. Nu kan man ju fråga sig, måste man verkligen kunna räkna ut 800 delat med 100? Man har ju miniräknare. Fast jag blir ändå lite orolig. Vad kommer att hända med Sverige i framtiden om vi tappar så mycket i baskunskaper? Och hur går det för alla elever när de väl kommer ut från sina drömutbildningar? Tar de sig vidare? Vi ska snart träffa Johanna igen. Du vet, hon på stylistgymnasiet i Norrköping. Men först ska vi till Enköping. Där finns Emil som är en av nära 1000 ungdomar som har gått på cirkusgymnasium. Vad har han för chanser? Emil har pluggat trolleri och jonglering i Gävle. Tänk dig själv, liksom, du står bakom draperiet och ska gå ut i cirkushallen. Som du ser, någon hoppar på trampolinen, någon håller på i luften, några håller på med parakrobatik. Det är musik på, det är bra stämning. Och, alltså, det är som att gå in i en fantasivärld. Liksom. Det går liksom inte riktigt att beskriva, man måste nästan vara där och sätta. I väntan på cirkusjobben arbetade han på ett vårdhem. Men där fick han sluta eftersom han inte hade rätt utbildning. Han var helt enkelt tvungen att omskola sig till ett vårdjobb. Och idag praktiserar han på en vårdcentral. Jag drömde väl aldrig om hur livet skulle vara efter, utan det var mer så här att det var så jäkla kul att bara leva just då. Så att bara vara där och göra det man älskade och liksom stå på scenen och göra sakerna och liksom bo i en storstad. Alltså... Jag har haft mycket jobb nu. Så cirkusjobb menar du? Ja, alltså... Ja, inte så jättemycket nu, men det är i alla fall så att jag har en
en, två, tre gånger om året i alla fall. Som du vet, i midsommars, förra midsommaren, då var jag ute väg och trollade ju. Men hur var det? Var det barnkalas eller? Ja, det var barnkalas. Det var, vad var det, 4-6-åringar eller något sånt där. Jubel eller var det? Ja, det var väl... Jo, det var det. Jo, det var det. Ja, men vi går ut och kollar om vi kan se någon, hitta några nya roliga trick. Eller, för det var länge sedan jag såg. Efter studenten precis flyttade jag ner till pappa då och började söka jobb. Så, men förut, ja, då stod du ju här och höll på ja. Länge. Men nu blåser, ja, men prova för att se om det, när det blåser. När jag pluggade på gymnasiet och det jag håller på med då, alltså jonglering, trolleri, enhjuling och sånt där, att det är väldigt svårt att få jobb efteråt. Man måste vara oerhört duktig. Och verkligen vara liksom något specifikt som ingen annan kan liksom. Jag har sökt massa olika jobb så, men jag vet inte om det har kommit upp någonting med trolleri, det vet jag inte. Jag kan inte minnas det i alla fall. Men sen får man ju tänka på att det har gått flera års utbildning och sen så får du liksom inte något jobb på det egentligen. Utan nu går det ju en ny utbildning. Ja, men det är ju bara för att jag måste ju ha någonting medans jag... Ja, precis. Men samtidigt måste vi försöka få det så att du... Jag menar, vilket är det du vill hålla på med? Visserligen gillar du ju att hålla på med äldre eller med människor. Alltså, men det är väl... Det är ju uppträdande jag skulle vilja hålla på med egentligen. Ja. Då, men... Det ska inte bara vara partytrick, utan det ska helst vara att man kan försörja sig på det. Jo, precis. Där gick han, ja, just det. Hur går det för Johanna nu då? Du vet, hon som hoppar av handelsprogrammet för att läsa till stylist. Är hon på väg att nå sitt drömjobb? Snart ska hon och hennes klasskompisar ut på praktik. Det är då de ska få de livsviktiga kontakter som krävs för att komma in i stylistbranschen. Här borta på Kungsgatan ja. Och kommer att ha praktik mellan vecka 17 till 21. Ja. Tänkte bara höra med er om det finns någonting. Vi har ju bara öppet en gång i veckan i den här lokalen, aha, tyvärr. Ja, men då det är ju förståeligt, ja. Då går det inte. Nej, så tyvärr så kan vi inte erbjuda några praktikplatser. Jag ska ha praktik mellan vecka 17 till 21. Okej. Okay. Och undrar bara om det finns någon praktikplats ledig eller... Just nu så har vi redan en praktikant här. Okej. Okay. Klipper. Ja, okej, okay, ja. Så det är fullt. Ja, men det är okej. Okay. Men då vet jag i alla fall. Jag brukar inte ta emot några praktikanter för att... tillvis liksom har det jag behandlingar själv så... Ja, precis. Det finns inte liksom jättemycket att göra. Nej, så. Nej, men det förstår jag. Det är förståeligt. Mm. Men jag tänkte bara kolla ifall... Precis, ja. Det är så svårt att hitta. Skolan har typ bara erbjudit typ 2-3 stycken. Jag vet inte exakt hur många, men det är inte alls många. Och vi är ju typ 70 stycken som ska ut samtidigt. Och skolan kan inte fixa mer. Nej, jag tror inte det. Nej, det är jätteviktigt att man får en bra praktikplats. Ja, det är ju genom praktikplatserna som man liksom får kontakter. Genom kontakter. Ja, vad är klockan? Ja, men jag hör av mig när jag är på väg hem. Ja, gör det. Bra. Hejdå. Hejdå. Förra året när jag praktiserade. Jag praktiserade inte inom någonting som har överhuvudtaget med mode eller någonting att göra. Jag var till exempel, jag var i en kiosk. Där fick jag, alltså det var ju den enda som blev över typ. Praktikplats på en kiosk. Vad lär man sig att styla där? Och ger det några bra kontakter? Det har blivit så känt, alltså det här med stylistbranschen. Ja, förut fanns det ju bara några enstaka. Ja, förut fanns det typ ingenting. Och det känns som att det kommer bli för många. Alltså det kommer bli svårt att få det jobbet. Ja, eller hur? Men frågan är, finns det några jobb att få?
Just nu finns det ungefär 25 stylistutbildningar i Sverige och fler är på väg. Stylistprogrammet är till och med ett av de snabbast växande gymnasieprogrammen just nu. Nästa år går den första kullen ut på 600 elever. Året efter är 1200 elever färdiga gymnasiestylister. Var ska de få jobb? Även om största chansen att få ett stylistjobb är via kontakter, så undrar jag ändå, hur många stylistjobb finns det hos Arbetsförmedlingen? Oj, det var inte många. Det är ju att slåss om platser alltså. Och är vi 500-600 tjejer och killar som har en utbildning i stylist, så vill ju alla ha det säkert ett jobb inom det. Och det är ju inte så jättegott om plats för det heller. Tror jag tyvärr inte. Det sa de ju till oss att ni kommer ju inte ut och liksom dagen efter har ni ett jobb. Så lätt kanske inte kommer gå. Vissa kommer behöva jobba för det liksom, för att klättra dit. Det var de ju oss för, men man har ju inte riktigt tänkt att vad svårt det kommer bli. Men Emil då? Han som har ägnat hundratals lektionstimmar och år av studier åt att bli cirkusartist. Vad drömmer han om? Det är väl det att jag skulle kunna sluta med allt annat och bara hålla på med trolleriet och jonglering. Min största dröm skulle väl vara det att få vara med i en Cirkus du Soleil-föreställning. I världens bästa ny cirkus då. Den skulle jag kunna tänka mig. Det skulle kunna vara min största dröm. Det skulle vara något riktigt otroligt. Det skulle nog vara min dröm. Det visar sig att Emils cirkusutbildning räckte inte till ett cirkusjobb. Men cirkusdrömmen, den finns kvar. Tackar. Hör ni bra eller ska jag prata ännu högre nu? Så har bollen gått rakt igenom. Jag brukar få en applåd för också. Tackar. Ja, ni får ha det så bra. Hej då med er. Och även om Johanna är långt borta från superstylisten Jonas Hollywoodliv idag, så trivs hon faktiskt bra på sitt extrajobb. Men det finns en sak som hon är rädd för. Det skulle väl vara det att man inte får något jobb. Alltså att man verkligen inte, att man inte kommer någonstans. Att det verkligen inte går. Hej, hej. Att man är lite orolig för att bara bli sittande. Så att hur man än försöker så går det inte. Hej. Vi lämnar Johanna där. Men jag känner ändå att jag måste prata med någon på hennes skola. Plus gymnasiet. Vad känner de för ansvar för att deras elever ska lyckas i konkurrensen bland de 1200 stylister som ändå utbildas i Sverige idag? Om man kollar er marknadsföring så pratar ni om att förverkliga drömmar och att nå framgång. Stämmer att eleverna kommer få framgång efter utbildningen? Ja, det är väldigt, väldigt många som söker det här och naturligtvis vill prova på, men det är ju... Sen så är det ju kanske då några som lyckas och målsättningen är att vi ska kunna hjälpa dem med de drömmarna och nå sina mål. Just nu så utbildas det 1200 stylister runt om i landet. Mm. Och jag tänker lite grann bara så här, vem ska anställa alla dem, tänker jag? Som stylister just? Ja. Ja, det låter ju väldigt som att det kan finnas ett... Arbetsmarknaden blir väl mättad till slut. Men jag tror att det är en sån marknad som växer väldigt, väldigt mycket. Så det finns nog alla möjligheter. Ja, gör det tror du. Du tror att stylistmarknaden kommer växa så pass att de kommer kunna jobba med det här? Jag vågar inte riktigt svara på så. Men det är det att jag tror att den kommer växa väldigt, väldigt mycket. Sen så vad break-even går har jag faktiskt ingen aning om. För på Arbetsförmedlingen så är det inte så många jobb utannonserat direkt. Nej, men sådana här jobb är väl inte riktigt det som annonseras ut alltid, va? Det känns lite konstigt här.
Sverige har ju halkat ner från plats 3 till plats 19 i internationella mätningar över läsförståelse. Idag har var fjärde pojke i nian svårt att läsa. Nästan var fjärde elev går ut grundskolan utan godkända betyg. Och på KTH pratar de om att vi var på u-landsnivå. Tillståndet i matteundervisningen i Sverige är på många sätt sämre än i en del länder som vi kallar för utvecklingsländer, alltså u-länder. Och de kinesiska barnen som jag träffar i Shanghai, de skrattar ju åt matteuppgiften som många av de svenska skolbarnen inte ens klarar. Så vad gör vi åt saken då? Jo, vissa menar att den svenska skolans förändringar bara har byggt på tyckande och inte på sånt som man vet faktiskt funkar. Det är djupt orättvist. Det är djupt orättfärdigt och det är, framförallt så är det ju oacceptabelt i en civiliserad demokrati att man har ett system som vi betalar 10% av BNP till som inte levererar det den ska. I vissa fall lyckas ju eleverna nå sina drömmar, men många utbildar sig till arbetslöshet eller tvingas börja om på en helt ny utbildning. Är det lätt att få jobb här inne på Cirkusen? Det är faktiskt ganska svårt att få jobb här inne. Okej. Ja. Varför då? Vi ställer väldigt höga krav på att det ska hålla en bra kvalitet och det finns inte så många duktiga artister i världen. Men om man har gått cirkusgymnasiet då? Ja, det innebär att du hade gått på en lekskola. Jag drömde väl aldrig om hur livet skulle vara efter, utan det var mer så här att det var så jäkla kul att bara leva just då. Och ändå känns det lite skönt att leva i ett land där skolan uppmuntrar eleverna att tro på sina drömmar. Men vem tar hand om alla som kraschlandar? Väl, sådana här jobb är väl inte riktigt det som annonseras ut alltid, va? Det är ju väldigt svårt överhuvudtaget idag att få ett jobb. Så att det är väl det enda. Att man är lite orolig för att bara bli sittande. Så att hur man än försöker så går det inte. Vart är Sverige på väg? Kommer vi att klara konkurrensen? Och vilken sorts skola vill vi egentligen ha? Måste man välja mellan gröt eller godis i världens bästa skitskola? Nästa vecka ska jag titta på svenska skolans absolut största misslyckande. Vi kallar dem dropouts. Don't know much about the French I took. Utbildningen som studenterna från andra länder har reagerat på. Det är också friheten och valfriheten som finns i den svenska skolan. There's such a wide range of choices in Sweden. You can just do drama track at high school. And I would assume that they don't do much math in drama. Både i gymnasiet och högstadiet så fick man så mycket frihet. Och ett barn väljer ju aldrig att sitta hemma och plugga istället för att leka i parken. Och eftersom jag fick leka i parken så mycket så gjorde jag det. Sverige som helhet nation då, och alltså vi ligger ju efter, helt klart. Vi är ett välutvecklat land på många andra sätt, men här har vi nog stoppat huvudet i sanden under en lång, lång tid. Aj då. Och de utländska studenterna verkar tycka att vi har för mycket olika val i den svenska skolan och för lite plugg. Idag har vi ju fått en hel industri av nytänkande skolor. Jag ska kolla vad de erbjuder. Förverkliga dina drömmar. Ja, gärna.
Vi vill stärka dig så att du inte ger upp dina drömmar hur de än ser ut. Det låter ju underbart. Och kolla här då. Är du den stjärna vi söker? Klicka här. Menar du mig? Ja. En av de här nya skolorna är Plusgymnasiet i Norrköping. Där går Johanna som är 17 år på stylistprogrammet. På schemat står bland annat makeup, hårstyling, färg- och stilanalys, hudvård, massage och nageldesign. Hoppsan! Det är inte riktigt jag att bara sitta i skolbänken och så, utan jag vill liksom arbeta mer och ut och liksom så här. Det är okej om jag går vidare där. Och då är det variansen för X1. Vi har ju en kris alltså, helt klart, i utbildningssystemet. En djup, djup kris. Jag tycker att det är skandal att man inte är ärlig med hur dåligt det ofta är. Man får... Vad är det här? Hur dåligt är det då? Och vad säger eleverna? Ett gäng med att data och sådär, va? Det är lite svårt när man tappar tråden. Full fokus hela tiden. Även de enkla talen som egentligen har med grundskolematte att göra har många problem med. Oj, har de problem med grundskolematte? Ja, och då kan man ju svara lite. Men hur kan de veta att det är så dåligt ställt då? Jo, i 15 års tid så har alla studenter som har kommit in på KTH fått skriva ett prov. Och det visar att mattekunskaperna har försämrats rejält. Det låter kanske lite otroligt, men hälften av studenterna klarar inte ens matten från högstadiet. Är ni med? Dagens studenter klarar sig väldigt mycket sämre egentligen än för bara 10 år sedan. Och det gäller både de som är bäst och de som är sämst. Jag kände verkligen att det var jobbigt att vi inte var tillräckligt bra förberedda i gymnasiet för det här. Det är A-kvadrat variansen för X. Om det är så här illa på KTH, hur ser det då ut på Handelshögskolan? Här samlas ju gräddan av svenska studenter med toppbetyg i alla ämnen för att utbildas tillsammans med en elit från hela världen. Men de internationella studenterna, de har blivit förvånade över den svenska nivån. When I came to Sweden, I find some Swedes were really afraid of mathematics when we studied macroeconomics or economic statistics. Men det finns ett problem. Sen jag gick ut skolan så har Sverige halkat ner från plats 3 till plats 19 i internationella mätningar över läsförståelse. Idag har var fjärde pojke i nian svårt att läsa. Nästan var fjärde elev går ut grundskolan utan godkända betyg. Jag undrar bara, hur kan det ha blivit så här? Vad kommer att hända med Sverige? Men det finns ändå hopp. Vi har ju en elitgrupp studenter som det går bra för. De finns bland annat på Handelshögskolan och Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm. Hur är det där? Vi ska träffa Susanne. När hon gick i gymnasiet så hade hon MVG i matte och kände verkligen att hon var bra. Sen kom hon till KTH. Okej, då tror jag att du måste fråga honom. Jag fick höra hela tiden från gymnasielärarna att du är jättebra på matte, du är verkligen klipsk och du tänker logiskt och så vidare och så vidare. Och så kom jag hit och där var den. Den matten kom och det kom som en chock faktiskt. Dagens föreläsning handlar om kovarians. Och då lämnar jag över ordet till dig då. Plus C, eller hur? Plus variansen för X3. Så då tar jag två enkla men tydliga exempel på det. Plus minus BI. Plus någon konstant C då. Va? Det kommer ju då bli lika med väntevärdet för 10X1. 0 minus 2 blir det. Ja, och då kan man ju svara lite hur. Sometimes I was annoyed by that because I think to be able to understand this you really need to explain just a little bit of math.
I'm with you, totally with you, that the level of being afraid of math is so high here that even in economics and microeconomics, which I assumed at least is really math heavy, was not at all. Swedes are much quicker in general to sort of voice the opinion that I'm not going to do this in a mathy way. I don't want this explained in mathematical terms. I dislike math and it's my right to have this explained in some other way. And I do think that that becomes a problem. Vad ska det vara? Jag tänkte ta en latte och en äppelmuffin. Även Susanne har erfarenhet av skolan i andra länder. Hon är uppväxt i Ukraina. Där gick hon i skolan tills hon var 12 år. Det jag pluggade i sexan i Ukraina kom jag fram till här i gymnasiet 2. 4-5 år senare så kom jag fram till det jag höll på med där ändå. Tillståndet till matteundervisningen i Sverige är på många sätt sämre än i en del länder som vi kallar för utvecklingsländer, alltså u-länder. Herregud, sämre än i en del u-länder. Hur illa kan det bli egentligen? Jag kan tycka att det är helt bedrövligt att elever går genom skolsystemet. Alltså först 9 år i grundskolan och sen 3 år på gymnasiet. Men aldrig riktigt kommit till den grad att man hanterar de enklaste basgrejerna. Det är magneten som snurrar så där fort. Men det är inte bara nivån på utbildningen. Det var en jättebra skola. Nu kan man göra vad man vill nu. Nu är det så här jättehärligt. Nu till den svenska grundskolan där elevernas resultat bara blir sämre och sämre. Man glider igenom skolan här alltså. Ja, men det kan man säga. Det är fritt fall när det gäller kvaliteten i skolans resultat och undervisningen. Det är obeskrivlig känsla. En grym klass och bra skola. Var 10:e elev klarar inte godkänt i kärnämnena i den svenska skolan. Jävla lotteri. Precis vad det är. När jag gick i skolan fanns det inte mycket att välja på. Det var väl typ den statliga skolan. Gud så tråkigt. Där satt man i sin skolbänk och skulle bara lyssna. Idag är det annorlunda. I skolan kan man bli inspirerad och kreativ. Och få en riktig drömutbildning. Vad sägs om att gå ett djurgymnasium? Skateboardgymnasium, serieteckningsgymnasium, stylistgymnasium. Eller varför inte ett cirkusgymnasium? Fatta vilka roliga jobb man kan få. Kan man få en liten popcorn kanske? Jag heter Nathaniel Dervinger och har sysslat med skolfrågor i flera år. Jag tänker så här. Det är klart, kan man gå en utbildning som gör att man har så här roligt på jobbet? Då vill ju ingen ha så här tråkigt. Eller så här.